Hej. Flera av er har ställt frågor till mig om engagemang. En del undrar förstås, varför ska man engagera sig? Men de allra flesta ställer frågor om hur man kan kanalisera sitt engagemang och var man ska göra det och hur man ska göra för att ta det där steget till ett fördjupat engagemang i någon fråga. Och det finns en person som vid sidan av sitt yrke också är djupt engagerad i flera samhällsfrågor. Och hon råkar också vara en av mina närmsta vänner. Så jag tänkte att hon ska få inspirera oss i några minuter och berätta om sitt engagemang. Och varför och hur. Så nu ska jag ta mig till andra sidan sjön och till henne. Varför har du valt att engagera dig? Jag kan säga att det första engagemanget, riktiga liksom när jag klev in i en organisation, det var Unicef. Det var för att jag inte uthärdade att inte göra någonting. Jag satt hemma, jag kommer ihåg det mycket väl, jag satt hemma och såg på tv. Det var ett inslag bara om barn i krig, någonting. Och jag började gråta och jag mådde skit. Och jag kunde inte stänga av, alltså även om jag stängde av med fjärrkontrollen så hade jag redan fått alla bilder i huvudet. Det vill säga, jag hade fått så pass mycket kunskap så jag inte längre kunde blunda. Och då satt jag på mitt vardagsrumsgolv och kände så här, nej, jag uthärdar inte längre. Det var som att det var droppen som fick bägaren att rinna över. Ja, det var för jävligt. Men ändå att ta det där steget, att känna det, för det tror jag ändå att många kan ha känt. Ja. Många fler än som faktiskt sen ringer upp och gör något. Jo, men i det här fallet var det nog att det var ett inslag från kanske Unicef. Mm. Är du med? Ja. De kanske var avsändare. Och då så tänkte jag att det är ganska lätt att bara gå in på hemsidan. Alltså också, säg att jag var lat och lite oteknisk. Så var det ganska lätt för mig på det sättet som det var uppgjort att du kan gå in här eller klicka här eller det passade mig just då att jag kunde, eller i det här fallet ringde jag på telefon för jag hade ingen dator. Hej, det här är Maria Wern från polisen. Mitt nummer är 0731 50 28 80. 0731 50 28 80. Tack, hej. Så, svårare än så var det inte. Har ditt engagemang, för det är ju en av de första, sen har du engagerat dig mot porr och för att det ska finnas filter på våra skolor. Just det, porrfilter och för så sagt barn i krig eller för miljön. Ja. Nej, men det är saker som ändå påverkar mig i min vardag, tycker jag, akut. Antingen mitt själsliga välmående, så det är ganska egoistiskt från början att jag Eva klarar inte av att leva i en värld. Så här brukar jag säga att om du en gång har dragit upp draperi eller persiennen, så kan du inte dra ner den igen. Du kan ju inte somna om du vet vad som pågår utanför din egen community på något sätt. Utan att göra någonting åt det. Och det är ganska lätt att göra någonting, tycker jag. Mm. Och med porren, att så snabbt inse, till exempel, jag har 4 egna söner. Mm. De är små. Och då var det också en jättebra organisation. Som liksom, det var ganska enkelt att engagera sig i porrfri barndom i det här fallet. Mm. Och med miljön såklart. Ett, jag är uppväxt med ett miljötänk. 2, det går ju inte att inte engagera sig i miljön. För i min värld, även om det låter krasst så här, så är man ju dum i huvudet. Mm. Nej men missförstå mig rätt. Men det går ju inte att inte bry sig om miljön. Men jag håller med. Ja, jag vet att du håller med. Men liksom, det kan ju låta krasst och Alice har betalt pengar till Eva för att säga det här. Det har hon inte. Men det går ju inte. Ett, om man har satt 4 barn till världen dessutom. Mm. Som ska leva vidare. Ja. Så går det ju inte att inte bry sig om. Men har engagemanget kommit till ett pris? Vad kostar det att göra någonting som du egentligen inte måste? För de allra flesta är du känd som skådespelaren Eva Röse. Jo, men alla har ju, eller vissa som har tur har ju ett yrke. Det är ju en del av en person. Sen kan du ha åsikter eller värderingar eller någonting. Men att bara säga så här, ibland får jag, priset kan kanske vara att någon tycker illa om en. Mm. Och tycker så här, jag tyckte bättre om dig när du var polis bara. Ja, men nu är det så att jag är en tänkande människa som också har en själ och en eld. Så det, och dessutom en röst. Mm. Då ska man använda den. Dels insåg att jag efter ett tag, många år, att man har en plattform kanske, att man kan också använda sin egen röst, inte bara säga det som andra skriver. Men sen var det nog ett akut engagemang för att
det går inte att tro att vi kan isolera oss från det samhället vi lever i. Nej. Alltså, då, jag tycker på riktigt att då är man dum i huvudet. Ja, jag tycker det. Så är det med det. Det som det kostar är kanske att man får ovänner. Mm. Eller troll, eller folk som säger, jag tyckte bättre om dig när du var tyst och söt. Eller liksom. Vad har det gett då? Vad har det gett? Nej, men ett, det är ju dels egoistiskt som jag sa, men jag skiter i det. För det är alla sätt är okej. Okay, att man känner sig, jag känner mig lite bättre. Mm. Även om jag bara swishar till Syrien, eller även om jag bara går med, liksom, engagerar mig i Greenpeace eller i Miljöpartiet. Vad det än är, oavsett vad det är. Att det känns lite bättre för stunden. Jag tänker, om jag inte, det kostar, ja, det kan kosta pengar. Mm. Du sätter in några kronor ibland. Mm. Det gör inte ont. Det kan vi göra om vi har möjlighet till det. Det kan vara 10 spänn. Sen ger det ju också en känsla av ett sammanhang. Mm. Som jag tror människor mår väldigt bra av. Att vi vet att vi mår bra när vi gör någonting bra. Ja. Även om vi, i vår minsta community. Eller liksom för världen i stort. Att det blir en skön känsla. Plus att jag vill kunna se mina barn i ögonen. Mm. Kanske inte lika djupt som du kan. För du har ändå vikt hela ditt liv. Jo, men jag vill lyssna. Jag skiter. Du kan ju klippa bort det här. Ja. Det kan du få klippa bort. Ja, gör det då. Gör det då. Men hade jag liksom... Egentligen, det som jag tänker på ibland är att jag borde kanske ändå gå in politiskt. Eftersom hela livet är politiskt. Ja. Fast å andra sidan kan man ju också tänka då att man, alla människor har chansen att välja sina företrädare. Mm. Jag tror ju att vi kan ju klara oss med några som företräder flera, men vi kommer ju aldrig klara alla de utmaningar vi står inför om inte fler också tar det här steget att engagera sig i sin vardag vid sidan av sitt vardagliga yrke eller som en del av sitt liv. Ja, jag tror att man kanske måste orka någon gång vara så här lite obekväm vid en diskussion eller vid något middagsbord eller till exempel som jag på min arbetsplats. Att jag säger så, ja, jag är jätteanal, men jag vill att vi ska ha ekologisk frukt och ekologiskt rättvisa med kaffe. Det är en jätteliten bit, men det blir ändå ringa på vattnet. Sen har jag ibland varit med om att man gör spex på sista dagen på jobbet. Mm. Och då gör man en parodi på mig att jag är så här eko-Eva. Jättebra. Alltså, nej men lyssna, det kan man garva åt, men jättebra. Det är jättebra. Även om det är liksom de unga praktikanterna som gör parodi på Eva som ska kräva ekologiska äpplen, jättebra. Ja. Man ska inte håna de små stegen. Nej. För att du kan inte ta de stora direkt. Du kan börja med det lilla liksom. Mm. Och man får ju skoja. Man får ju ha roligt längs vägen. Hallå, man måste ha roligt längs vägen. Ja. Och jag tror att de flesta ändå känner att Man ska inte säga att man kan köpa sig fri, men om man inte känner att man kan stå och servera soppa vid soppkök, eller alla kan inte åka ner liksom till länder i en krigszon och servera soppa. Alltså alla ska inte göra det, men man kan supporta dem som har musklerna och kunskapen att göra det. Mm. Och då tycker jag att har man en krona över så kan man skänka den. Mm. Och har man en möjlighet att liksom engagera sig i sin närmiljö eller så här, ja men gör det. Det kostar inte så jävla mycket. Nej. För jag vet inte vad alternativet skulle vara. Att inte göra någonting. Nej. Nej, och det är inget alternativ. Nej, men det är inget alternativ. Det är inget alternativ. Hörde ni det? Ja, det hörde de. Tack. Mm, ja, varsågod. Ja, tack. Hej. Hej då. Ja. Vad är egentligen alternativet till att inte engagera sig? Det finns de som inte har någon tid alls, som inte har några pengar överhuvudtaget och som inte har någon kraft och ingen ork. Men det finns också många andra, de allra flesta av oss, som faktiskt skulle kunna göra och som jag vet vill göra mer. Och då är det ju så lyckosamt att vi lever i ett land där det finns ett civilsamhälle, ett föreningsliv som inte är likt något annat. En uppsjö av organisationer och föreningar, sammanslutningar, arenor, plattformar för just ditt engagemang. Och om det skulle vara så att just det du brinner för inte går att finna i någon av alla dessa föreningar som redan finns, då lever vi i ett fritt land och du kan bilda en egen förening och driva de frågor som du brinner för. Så gör det! Engagera dig och hör av dig om du vill ha mer tips och råd. Hey, hey.